Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Hallå, god dag och hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Nyhetsveckan. Och nu idag är det avsnitt 191. Jag heter Inga Karlqvist och med mig som vanligt Maria Selander. God dag alla. Du, idag heter ju programmet lite halvvitsigt Hopp för Sverige? Frågetecken. Mm. Och varför är det vitsigt? Jo, för att vår kanal på YouTube heter ju Hopp för Sverige. Precis, ja, vår kanal. Vi kan ju passa på att hylla vår kära vän Kasper, som faktiskt en gång i tiden när vi blev utslängda från YouTube, så du kan hopp efter något år och sa hej, jag kan lägga ut det på min kanal. Mm. Och det gjorde han. Och nu har vi över 7000 prenumeranter och ni ska definitivt bli en av dem. Så prenumerera på kanalen Hopp för Sverige på YouTube. Ja, men precis. Och det, vi har också fått den här kanalen, eller Kasper har fått den här kanalen liksom godkänd nu på något sätt. Så att det innebär att vi i framtiden kan göra livesändningar. Och då är det inte våra program, för då är vi förberedda på ett helt annat sätt. Men alltså, om ni vill att vi ska svara på frågor och så kan vi skicka sådana där superchats och superstickers. Mm. Ja, det ska vi absolut kolla upp, för det tror vi att ni nog kanske hade tyckt var kul. Ja, vi tycker också det hade varit kul. Ja, och vidare ska vi också prata om chockerande intolerans. Det är en ny studie som visar att Sverige, som berömmer sig för att vara ett sånt fantastiskt tolerant land, är chockerande intolerant. Mm. Åtminstone mot sådana sanningar som vi framför. Precis, i det att åsiktskorridoren, den så kallade, är extremt snäv. Mm. Mm. Och så vill vi såklart önska er glad midsommar. Det är ju midsommarafton imorgon och det är därför vi spelar in idag. Torsdag det är, alltså torsdag den 23 juni. Mm. Och vi har några platinasponsorer. Ulrika S. skriver: Fria Maria från tystnaden, krya krya. Och Birgitta S. skriver: Grattis i efterskott Maria. Tackar. Och skickar jättefin slant. Och så har vi gammelmormor och Anette S. som skickar en jättefin midsommarslant. Lars Strandberg skriver gåva. Margareta T. skriver donation. Och Henrik K. skriver till podden plus Marias födelsedag plus förseningsavgift. De har tänkt att han skulle ha gjort det förra veckan och att han därför straffade sig. Jag tänker att jag försenad i förhållande till födelsedagen antagligen. Ja, just det. Och så har vi veckans smash hit som är Magnus i Bromölla som har skickat en alldeles fantastisk gåva till oss. Tack så hemskt mycket Magnus och alla ni andra och alla ni andra också andra som har skickat mindre belopp. Ni kommer som vanligt upp i remsan. Ja, det gör ni. Och på ingredochmaria.se där kan ni bli månadsgivare via Donorbox. Ni kan stötta oss via Swish, Bankgiro och Medialink-knappen. Så gå gärna in där och stötta oss, för det är en förutsättning för att vi ska kunna fortsätta med vår Sverige-räddande, opinionsbildande verksamhet. Och en annan viktig grej ni kan göra, alla ni som tittar på oss på YouTube, det är faktiskt att trycka tummen upp under mig och Ingrid här under. Jag lägger nu en liten skärmdump här från YouTube för att vara riktigt tydlig vad det är jag snackar om. Här ser ni inringat tummen där man trycker. Man klickar där så har man tryckt tummen upp att man gillar programmet. Och det innebär att YouTubes algoritmer blir mer benägna att få upp mig och Ingrid i flödet. Mm. I folks YouTube-flöde.
Och jag ser vissa som säger så här, men jag kan inte trycka på gilla innan jag vet om jag gillar programmet. Men jag skulle säga så här, det är liksom inte själva programmet i sig, och det är inte för att vi ska bli glada, utan det är för att ni ska visa att ni stöttar den här kanalen. Och rent generellt brukar ni gilla programmet, så gör det första ni gör, tryck på. Och skulle ni då mot som jag tycker, nej usch vad detta var dåligt, så kan du trycka på ogilla så försvinner det. Nej, då trycker man bara på gilla igen. Så tas det bort. Ja, okay. Trycka på ogilla behöver ni inte göra, tycker jag. Det är lite, nej, men då är lite... de syns ju ändå. Nej, inte, Kasper trycker på ogilla nu för tiden. Kasper ser den. Jaha, kanalmastern. Men nej, det är bara tryck på gilla en gång till så försvinner det. Unlike. Det kommer ni inte behöva göra. Nej, det kommer men ni inte behöva göra. Just det här med att göra det i början, det är det att då blir det gjort. För jag känner mig själv, jag tittar på massor med videor varenda dag. Och det är bara de som säger, har du nu tryckt på gilla-knappen? Det är då jag kommer ihåg det, visst jag också. Jag också. Det är Tim Pool är jätteduktig på det. Hittat smash that like button. Och Alex Alexander och Duran, de brukar säga det, tryck på gilla. Och det är precis som du säger, det är när de säger det, då, just det. Det ska jag. Gör det, det är ju helt gratis och ett superbra sätt att stötta oss. Vi märker att nu när vi har börjat prata om det här med att trycka på gilla och ni har gjort det lite mer, så det gör skillnad alltså på YouTube. Ja, det gör det. Absolut. Nu ska vi börja och berätta med att det är slutsimmat för Lia Thomas. Vi har ju pratat flera gånger om den här transkvinnan som var en medioker manlig simmare och helt plötsligt påstod att han var en kvinna och döpte om sig till Lia. Och sedan har slaktat allt motstånd bland de kvinnliga damerna, för han är en stor karl med en enorm muskelmassa. Ja. Och vad är det nu som gör att vi ska bli av med honom? Ja, alltså det är ju då internationella simförbundet FINA. De har haft en extrainsatt kongress i Budapest där de har tagit upp just det här, ska transkvinnor få lov att tävla mot biologiska kvinnor. Och de kom fram till att rösterna föll sig så att 190, man beslutade att en transkvinna bör ha avslutat sin könskorrigering innan 12 års ålder för att få tävla med damer. Och 196 röstade för, 42 emot och 36 blankt vad det gäller det här beslutet. Så det innebär att de som börjar transitionera senare än 12 års ålder, alltså har påbörjat sin manliga pubertet, de får inte tävla, simma mot biologiska kvinnor. Och varför är då det? Varför har de gjort det? Jo, det är för när du går in i puberteten som du, alltså som kille bygger dina muskler och det. Men du ska inte ha på att du ska avsluta din könskorrigering innan 12 års ålder. Och nackdelen med detta, men det kommer att drabba betydligt färre, det är att det kommer att finnas föräldrar som pushar sina barn att göra det innan de har fyllt 12. Men vi får väl hoppas att det snart sprider sig om det här, detta är rena vansinnet och det är barnmisshandel och det är så många som ångrar sig och tar livet av sig. Så. Hej då Lea Thomas, du kommer inte bli saknad av någon av oss. En av dem som tyckte att det här var ett kanonbeslut, det var en av världens mest kända transpersoner, Caitlyn Jenner, som har varit en stor förkämpe för kvinnoidrott, som hon menar det här är fruktansvärt orättvist. Och naturligtvis ska inte transkvinnor få tävla mot biologiska kvinnor. Och det, om jag hade transitionerat tidigare så skulle inte jag, för hon har ju fått insinuanta frågor då. Du, när du tog dina OS-guld som man då, om du hade transitionerat då skulle du inte, nej det är klart jag inte skulle. Jag vann ju OS-guld som man. Hur skulle det se ut om jag hade tävlat mot kvinnorna? Det hade varit helt crazy, orättvist ju. Ja, visst, helt vanskeligt. Jaha, nu kommer vi till en mycket tråkigare avdelning. Här vi läste i medierna häromdagen om två stycken nyutexaminerade poliser som misshandlade en oskyldig man. Och han hade en övervakningskamera i sin hall där de hade brutit sig in och tågårsprayat honom och så. Så allting fanns på film. Att de ljög ihop sig. De hade ingen anledning, de hade ingen husrannsakan, det fanns ingen anledning att gå in, och de gjorde det och de misshandlade honom och de tog in honom. Det här är Sverige. Det här är Sverige. Det är två unga nyutexaminerade poliser som först beter sig på detta vansinniga sätt och sen ljuger och sitter och skryter för kollegor. Ja, alltså tydligen så var det så, jag förstår, att de blev utringda på ett störnings
ärende. Den här mannen, en man av rysk härkomst, jag vet inte om det har betydelse, men han var väldigt full hemma i sin egen lägenhet, full och störig, dock inte våldsam eller hotfull. Och hans familj, fru och barn, de hade gått hem till en granne för de tyckte han var skitjobbig. Och jag vet inte om det är de som, det framgår inte här av Fria Tiders artikeln, om det var de som hade ringt polisen eller hur det var. Men han var full och störig, helt enkelt. Kanske högljudd, jag vet inte. Det var en sån här störningsärende liksom. Och på något sätt då, så om det var polisen eller om det var den här mannen som slår sönder en glasruta i ytterdörren, det framgår inte riktigt heller. Men då tar polisen fram pepparspray och sprayar honom genom rutan och sen går de in i lägenheten och brottar ner honom, handbojar honom och dunkar hans huvud, vad jag förstår, och så vidare och så vidare. Men då, som sagt, då, som tur var, Ingrid, för annars hade ju detta aldrig kommit fram, så hade den här mannen en övervakningskamera och tydligen även med ljud, och där man kan höra hur de här poliserna säger då, vi kan ju inte loba honom hemifrån, vi skriver hot mot tjänsteman, vi tar det, vi säger att han hotade och dödade oss. Sen har de då skrutit om det hela i någon chatt med andra poliser då, att vi pepparsprayade en rys och vi dunkade hans pära i golvet när han försökte spotta, och så hade han en jävla kamera i taket. Så, va? Och jag kommer säkert bli anmäld för detta, men det, uppenbarligen så trodde de inte att de ändå på något sätt skulle bli fällda. Nej, för då hade de inte suttit och skrutit trots att de hade noterat att det fanns en kamera. Hur som helst så har de nu dömts, och egentligen skulle de ha fått 1 år och 4 månaders fängelse, men eftersom man tack och lov har beslutat sig för att avskeda dem från polisen, så blir det 1 års fängelse. Och precis, avsked och 100 000 i skadestånd till den här mannen, som tydligen har lider av sviterna av detta fortfarande, både fysiskt och psykiskt. Det är inte olagligt att vara full i sin egen lägenhet. Nej, precis. Nej. Och jag menar, tanken är ju ändå att människor som inte är kriminella ska bli lite glada när polisen kommer och i alla fall känna att de vill mitt bästa. Och det här är ju inte klokt. Alltså, vad är detta? Det är USA. Är det någon bananrepublik någonstans? Men så går det när man hela tiden monterar ner polisen genom att sänka kraven hela tiden, då där det viktigaste är att de som kommer in är antingen kvinnor eller transsexuella eller invandrare. Nu, de här två verkar vara en som verkar ha en juggebakgrund, Alexander Marik, och den andra heter Herman Löthner. Ja, han är nu svensk, men kanske något tyskt påbrå långt bak i tiden. Det är inte klokt. Och de är 25 och 31 år gamla. En var helt nyexad och den andra relativt ny i yrket. Och det är ju på sätt och vis bra, för då har de inte hunnit göra så mycket skada än. Men vad som det här är ju illa nog, Ingrid, att sånt här förekommer. Domaren konstaterar i det här målet att det är väldigt ovanligt, och det är det, hoppas jag också, men kanske delvis för att många såna här ärenden mot polisen avskrivs på ett tidigt stadium, därför att det enda man har att gå på är ord mot ord, och då är det alltid polisernas ord som väger tyngst. Men vad som värre är, det är att Göteborgs polischef Erik Nord framhärdar i sitt vansinne gentemot Joakim Lamotte, som vi ju pratade om i måndags. Ja, det är helt vansinnigt. Vi kan läsa på nyheter idag, fast de har tagit detta från Sveriges Television. Polischefen Erik Nords uttalanden om att rättssystemet inte är rustat för Joakim Lamottes provokativa journalistik har mött skarp kritik. Men trots de kraftiga reaktionerna backar inte Nord från sitt utspel. Om man självmant placerar sig i en situation som gör att man behöver göra flera hundra anmälningar, då har man ett eget ansvar att fundera över, skulle han väl säga där. Fundera över. Han har ju då fått lite frågor kring detta av SVT, som sagt var. Han
Lamotte har ju då uttryckt att han säger i princip att jag får skylla mig själv som journalist. Vissa ärenden har utretts men sen har de lagts ner ändå. Många ärenden där min familj dödshotats har kommit tillbaka med vändande post. Men Nord står fast vid sina uttalanden. Han vidhåller dock att han inte menade att Lamotte får skylla sig själv eller att polisen på något sätt skulle ignorera brottsanmälningarna. Det har jag aldrig sagt. Men om man självmant placerar sig i en situation som gör att man behöver göra flera hundra anmälningar, då har man ett eget ansvar att fundera. Varför hamnar jag här? Säger han till SVT. Vad betyder det om inte att han får skylla sig själv? Ja, precis. Och vad han sa, det var ju att det kunde uppstå en viss fartblindhet och liksom utmattning hos polisen. Det är ju absolut att han tycker. Alltså det här är fruktansvärt. Och jag skrev i en tweet här nu för ett tag sedan för någon timme sedan eller någonting. Att det här är att Nord gör saken värre och värre. Anledningen till att Lamotte ständigt hotas är inte att han beter sig illa, utan att vi har fyllt landet med människor som hatar yttrandefrihet. Jobbigt för polisen att hantera. Men skyll inte på oss, utan på politikerna. Förstår du? Det är ju det liksom. Alltså, det här, han säger ju det därför att han är polischef och han tycker, kan du bara sluta, Lamotte? Vi har inte tid med allt detta. Och så tänker han inte på att han som polischef är satt och värnar demokratin. Det är polisens viktigaste uppdrag, ett av de viktigaste uppdragen. Om du bara slutar, jaha, om vi bara lägger ner hela yttrandefriheten. Det kan vi väl göra. Vi kan väl införa sharia-lagar, Erik Nord, på en gång. Detta är ju inget problem längre, för ingen vågar liksom göra något som retar upp muslimer. Som jag sa i senaste podden i måndags, all journalistik värd namnet är provokativ för någon. Det är själva grejen med journalistik, att man ska ställa frågor, ställa obehagliga för någon obehagliga frågor, väcka liksom, du väcker alltid anstöt, men då är det i vissa kretsar, de ska vara besparade från all kritik och allt obehag. Och det här är samma visa som det har varit med Rasmus Paludan, med Salman Rushdie, med Lars Vilks, med you name it. Att om de bara hade låtit bli att skriva böcker och rita teckningar och demonstrera och vad det nu kan vara, så hade allt varit frid och fröjd. Då har man ju inte förstått vad det grundläggande problemet är. Nej, det har man inte. Och man kan också säga att om ni hade slutat att ta hit så många yttrandefrihetshatande människor, så hade vi inte haft det här problemet överhuvudtaget. Nej. För vi hade inte det problemet förr i Sverige. Och då kommer vi faktiskt helt osökt in på nästa block som heter Den chockerande intoleransen. Och då är det så här, förstår ni, att det är en undersökning som har gjorts i samarbete mellan SOM-institutet Göteborg och Uppsala universitet. Och Sten Widmalm, som är statsvetarprofessor i Uppsala, han säger så här: det finns stora problem med politisk intolerans och självcensur i Sverige. Den politiska intoleransen handlar till stor del om andra grupper än vad vi trodde. Så det finns mycket som förvånar i resultaten. Vad trodde han? Trodde han att svenskarna skulle vara intoleranta mot muslimer, till exempel? Ja, jag vet inte riktigt vad han... Han har gått på myten om svenskarnas rasism. Det intressanta är ju då att deltagarna i studien fick välja ut en grupp i samhället som de ogillade. I topp kom Sverigedemokrater som 22,8% ogillade. Därefter vaccinmotståndare 17,4% och på tredje plats abortmotståndare 16,8%. Och håll i den, Ingrid, för nu kommer dynamiten här. Många visade sig vara beredda att inskränka yttrandefriheten. Var tredje anser att personer i den ogillade gruppen inte borde få delta i demonstrationer. Och var femte att de inte borde få uttrycka sina åsikter. Hela 64% anser att en person i den ogillade gruppen inte borde få bli statsminister. Trots att det här är rättigheter som står i grundlagen, och då säger den här Sten Widmalm, då har man inte riktigt förstått vad demokrati går ut på.
vi måste kunna ha meningsskiljaktigheter utan att vi drar in varandras rättigheter så länge det inte handlar om en grupp som vill lägga ner demokratin. Ja, och jag tror, nu får man inte veta hur gamla de är som har svarat det här, men jag minns ju att när jag gick i skolan så fick vi lära oss att yttrandefrihet var det absolut viktigaste vi hade, och vi fick lära oss vad Voltaire hade sagt, fast det var nog inte han som sa det, men ändå, det känns som Voltaires citat: jag avskyr dina åsikter, men jag är beredd att gå i döden för din rätt att uttrycka dem. Mm. Och det har lyst som en brandfackla i hela mitt liv, och jag tror det är så för de generationer vi tillhör. Mm. Men jag tror att dagens unga människor, för det första får de inte ens lära sig det. Nej. Alltså, det är väl tydligt. Bara, ska inte, men vad då, dumma folk? Precis, nej, men det är det här att det har börjat överskugga eller övertrumfa yttrandefriheten. Att det här att det allra, allra viktigaste är att man inte kränker någon. Och att man då har liksom, dels som jag sa för en stund sedan, glömt att det kan finnas en poäng i att kränka folk, att göra folk arga av olika anledningar, alltså att provocera fram en reaktion för att göra en poäng. Precis, exakt det som Rasmus Paludan gör. Ja. Han visar vilken krutdurk alla dessa utom kontrollområden har blivit genom att göra någonting som vi tycker är... Ja, det är hans bok, han får bränna den om han vill. Alltså, Guds ord förändras väl inte för dig om de inte har oss heller, antar jag. Fast kanske muslimerna tror att det gör om man bränner några ex. De har ju, som du vet, så har ju de mycket striktare regler kring kränkningar. Alltså, ja, du får inte lov, det är, blasfemi är ju i sig en döds... alltså med dödsstraff belagd handling. Så att det, nej, men det jag skulle säga var också att det andra slutande planet där, det är ju att var det inte Fritiof Nilssons Piraten som sa att det går inte att skriva om en synål utan att någon enig jävel känner sig kränkt? Ja, jo, precis. Och han hade så rätt i det, för han menar då på liksom att i allting du gör, i all tal, all skrift, all konst, allt som uttrycks, allting, så kan någon råka känna sig kränkt. Det behöver inte finnas någon rim och reson i det, men du vet, jag kan vara, och det är fint väder idag, usch, jag känner mig kränkt för jag kan inte gå ut, eller någonting. Alltså, så ska man börja ha det som måttstock, då hamnar man väldigt snabbt i en situation där man inte kan tala eller uttrycka sig alls. Nej, men precis, men vi måste ju komma bort från den här kulturen att folk vill vara offer och känna sig kränkta och hålla på. Alltså, hallå, lite stake om jag får be. Alltså det värsta man skulle kunna göra mot mig, det är att behandla mig som ett offer. Det är ju pinsamt att vara ett offer. Vem vill vara det? Men väldigt många i Sverige, även väldigt många svenskar, har kommit på att det är jättekul, tycker de. För då kan man få pengar och man får uppmärksamhet. Och så. Men vad är det för slags uppmärksamhet? Det är ju typ motsatsen till det man vill ha uppmärksamhet för. Jag vill ha uppmärksamhet för att jag är duktig och för att jag är modig och för att jag säger sanningen. Den här offerkulturen har liksom försvagat folk, tror jag, i deras självkänsla. Ja. Är du med? Alltså att man siktar inte på det att uträtta någonting längre. Nej. Utan det bästa man kan hoppas på är att man ska få en klapp på huvudet för att det är synd om en. Det är väldigt dåligt. Jag tänkte bara läsa upp lite till här som kommer att leda fram till ett intressant klipp. Tänkte vi lägger upp det så, Inger, så ska du få berätta om dina upplevelser sen i Helsingör. Det är nämligen så här att i den här SOM-undersökningen så undersökte man hur stark självcensuren är i Sverige. Över 50% av de tillfrågade instämde med påståendet: i dagens politiska klimat kan jag inte öppet uttrycka mina åsikter eftersom andra kan tycka att de är stötande. Och då säger den här Sten Widmalm att det betyder att vi har väldigt strikta åsiktskorridorer och folk är helt enkelt rädda för att prata med okända om sina åsikter. Det kan vara svåra frågor som immigration, integration, skola och sjukvård.
Och folk vill inte prata öppet om svåra politiska frågor längre. Det här är ju, har ju skett i, redan i USA i stor utsträckning redan, och han menar på att det är på väg. Men du och jag har faktiskt ett litet vitt piller i det här sammanhanget som vi vill bibringa lyssnare och tittare. Ja, det har vi, och det är ett klipp med Heather Heying som gör på tillsammans med sin make Brett Weinstein. Vi ska kolla vad de sa häromdagen. And I saw this just moments really after I had, the reason I was in North Portland was to pick up a beautiful piece of art that I had commissioned many months ago, and just a small piece of glass. And I had a conversation with the artist who's lived in Portland for I think maybe all of her life, but at least since college, and she's she's in our age range, and. I guess at some level you've been doing this your entire life, but at this point I just start talking to people as if they're going to be reasonable rather than being careful about not saying things about which the forced consensus would seem to make us believe that everyone probably disagrees with me and therefore you better not go there. And this lovely artist, this lovely woman just opened right up and she said, oh, yes, I love Portland and I want to stay, but I don't know if we can. It's such a mess here. And to use the language that we've been using for a long time, but I feel Michael Schellenberger really formalized in his book, San Francisco and presumably elsewhere. San Francisco. Yes, the book San Francisco. I can never say it. Is we have had our compassion weaponized against us, right? We are told, oh, if you don't basically allow those people to have terrible, terrible lives on the street in front of you, then you are being uncompassionate to them. And no, that's actually not compassionate any more than it is compassionate to let a child cut themselves or starve themselves or believe that they are a different sex than they are and therefore need to start to medically transition. None of these things are the compassionate thing to do. So let's so go. Hold on, back to your point though. Your point was that you open up to people and you tell them that you're actually not part of the consensus. And at least in my experience, it's actually rare that anybody actually pushes back on behalf of the consensus. It's like there's this thin veneer of like, we all agree on that. And then you say, well, actually, I don't. People aren't, yeah, me neither. You know, so, you know, no doubt there are people with whom that wouldn't work. Yep. But I think the question is, how tiny a minority is that? Yes. How tiny a minority is it who appears to be driving culture and policy at a increasingly global level for all the rest of us on behalf of not even them? But even if they think it's for them, and even if it is for some tiny portion of them, sorry, no. Tyranny of a tiny minority, not okay. And in part it's being allowed to happen because we are being told that it's a majority. Det här är jätte, jättebra. Och det var så roligt för att jag berättade för dig att jag hade en väninna här häromdagen och vi pratade, vi babblade konstant i 12 timmar eller hur länge hon nu var här, 24 timmar menar jag. Och då sa hon någonting som jag tyckte var så väldigt bra, för hon har alltså gått från yttersta vänsterkanten till yttersta högerkanten. Nu tycker hon precis som vi. Men hon vet ju hur det var. Och så sa jag, men ljög du också då? För att det var det på, nej, jag tror att jag trodde att jag tyckte så. Men hon sa att när hon till sist insåg att hon hade fel, vilket hon gjorde, då kommer hon fram till att jag kan inte ljuga. Man måste vara sann mot sig själv. Alltså, vågar man inte säga vad man tycker så kan man ju liksom hålla tyst. Men det här att, ja, det är så trevligt med alla utlänningar. Alltså, ja, det gör någonting med din själ. När du går emot allt det du själv tror på och liksom ingår i det här självhatandet som vi svenskar har ägnat oss åt så lång tid. Ja, och den fantastiska upptäckten som Heather gör här, det är ju, hon säger, hon har precis börjat tillämpa den här metoden. Brett har tydligen alltid gjort så att han börjar prata med folk som att de tyckte precis som han. Ja. Och skiter i konsekvenserna. Det är ju kanske lite mer typiskt män att våga göra det. Men nu var Heather inne i Portland, Oregon. Och det ska ni veta, det är
kanske USAs hemskaste woke-stad överhuvudtaget. Det är värre än allt ni kan tänka. Det är liksom, det är BLM, det är Pride, HBTQI+, AFA, det är allt det här hemska som ni kan, det är fullständigt, hela stan är helt under belägring av sådana här dagar. Och då är hon där inne och ska hämta något konstverk som en konstnärinna har gjort till henne. Och då testar hon Bretts metod och börjar snacka med den här konstnärinnan och säger typ att rapporten är ju hemskt ju. Ja! Och det är ju en chansning, för en sån här konstnärstid kunde ju förväntas vara lite woke då, va? Men nej, hon stämmer in direkt och säger att ja, jag hatar det och jag vet inte, jag vill inte flytta härifrån, men jag tycker också att det är hemskt och bla bla bla. Mm. Och du konstaterar Heather en väldigt viktig och intressant sak, nämligen att hon har upptäckt sen hon började tillämpa den här metoden att faktiskt säga vad hon faktiskt verkligen tycker och bara anta att motparten tycker likadant. Mm. Att förvånansvärt många stämmer in och säger nej, det tycker inte jag. Jag tycker också som du. Ja, precis. Det är också min uppfattning. Och jag är ju också så att jag brukar, jag vet inte om någon som har hymlat med mina åsikter. Nej, det kan inte du, för du är helt inkapabel att ljuga. Så att ja, även så, om du skulle söka så skulle inte det funka. Nej, det syns ju på hela mitt ansikte om jag ljuger. Men då ska jag berätta om mitt Helsingörsbesök som var häromveckan. Vi var några stycken som åkte över till Helsingör och jag kände några men inte alla. Och så satt jag och pratade med någon kille som jag aldrig har träffat förut. Och han var jättetrevlig och vi babblade på det. Och så rätt för det så säger han någonting. Och den där fruktansvärda Putin! Och så sa jag så, ja, om jag måste välja mellan Putin och Zelensky så väljer jag Putin. Och då hade nu han varit en... Alltså du vet, om han hade varit sann mot sig själv så hade han ju sagt så här: oj, det var verkligen inte ett svar jag hade väntat mig. Vad menar du med det? Mm. Och det kunde ju ha lett till en intressant diskussion där vi möjligtvis hade slutat med att vi tyckte olika men ändå hade respekterat varandra. Vet du vad han gjorde? Ja, jag vet ju det, eftersom du har berättat det. Du kunde ju låtsas. Ja. Nej, vad gjorde han? Vad hände, Ingrid? Han tittade på mig och sa, nej, det här går inte. Och så reste han sig upp och gick bort till ett annat bord och satt sig. Och det säger ju allt om hur osäker han är där innerst inne. För att, som sagt, hade han reagerat normalt, alltså om inte han hade känt på sig någonstans att det var något som skavde inom honom med att hata Putin och hylla Zelensky, så hade han just frågat, jaså, varför tycker du så? Berätta. Ja, eller så är folk så präglade på vissa saker att man får bara inte, alltså att det är lika med, och det där skiftar ju ofta lite över tid ju. Jag menar, om man för, ska vi säga, och det kan ganska snabbt, om man för 10 år sedan hade använt sig av ordet klan i Sverige, som vår gamla vän och kollega Per Brinkemo gjorde och skrev en hel bok om det. Då blev man någon grata och uthängd som rasist och hemsk människa och fruktansvärd och fick löpa gatlopp. Sen, när tiden var mogen, då blev hans bok en bästsäljare och han fick sitta i alla morgonsoffor och berätta, Per Brinkemo, du som är expert på klan, och berätta, då var det plötsligt, men i det läget då var det sånt där rödflaggat ord, ja, som var lika med att... Ja, men det jag vet, men det jag menar är liksom, vi vet ju att det är så, men alltså att vanliga människor reagerar på det sättet. Mm. Jag menar, det var ju liksom inte, du ska ut från vårt, du får inte vara med här på Twitter eller på Facebook för att du säger sådana fula saker. Utan det var ju liksom 2 människor som sitter och pratar när man får en sån våldsam reaktion. Jag försökte tänka här nu medan du pratade, vad skulle någon person kunna säga som fick mig att resa mig upp och gå? Ja, det skulle vara typ, jag är pedofil och jag tycker jag har rätt att utnyttja små barn. En sån grej, där går verkligen min grej. Det vill jag inte ens prata. Det är ju att man berättar att man är, alltså att man är tungt kriminell och gör människor illa. Det är ungefär som man skulle säga att ja, jag är seriemördare och det trivs jag bra, men det hade inte jag heller velat diskutera. Nej, liksom. Exakt, men att säga att jag väljer nu Putin framför Zelensky. Det är ju inte alltså, så hade ju jag så frågat, hade du sagt det till mig och jag inte hade känt dig, så hade jag sagt, oj då, det var ju en annorlunda uppfattning, och hur menar du? Mm.
hade jag sagt det. Och så hade det ju kommit fram att du tycker inte att Putin är en helt fantastisk person heller, och påstår inte att Ryssland är en strålande demokrati, men att jag säger detta för jag vet vad du tycker. Men, och så hade du förklarat att Ukraina är ännu mer korrupt och Zelensky med annet och så vidare, så vidare, så vidare, som liksom inte ens är... Och Zelensky offrar sitt eget folk för att få leka med amerikaner. Då hade du kunnat förklara det för mig. Ja, och det jag menar, att det var inte så att han fick en fullständig chock. Jag tror att det var inuti honom det skavde. Och det är därför det är så viktigt att vara sann mot sig själv. För om man, alltså man får en sån överreaktion, då är det, då är det att man känner innerst inne att det här klarar jag att höra. För då kanske jag byter uppfattning. Och det pallar jag inte. Det klarar jag inte. Nej, visst. Alltså, det där har vi ju ett klart problem, att vissa saker som nu Ukraina-kriget, som covid, som det är vissa frågor som är så avgörande för folks världsbild, som ingår i vissa i olika massformationer, och som gör att det blir bara total, alltså det blir helt blankt eller rött skynke eller vad vi ska kalla det. Alltså, vi kan inte prata om detta överhuvudtaget. Alltså, det bara signalerar fara för folks psykiska hälsa, om du förstår vad jag menar. Därför skulle det vara så att minsta lilla i ditt narrativ inte stämmer, så krackelerar hela din världsbild, och det är något farligt. Alltså, det här är, du och jag har ju pratat om detta i podden tidigare, att det här är att jämställa för de människorna som är så inne i olika massformationer. Det är som att någon skulle hålla en kniv mot din strupe. Så farligt uppfattar de det. De uppfattar det som att de är i livsfara, för att deras hjärna kommer att explodera om någon del av det här narrativet brister. Precis, det är just det jag menar, och det är det som är så viktigt att vara uppmärksam på, så att man inte blir en av dem som går med i en massformation och inte kan höra andras åsikter och vara nyfikna på dem, utan reser sig upp och går därifrån. Precis, men vi ska knyta ihop detta blocket alldeles strax. Jag ska bara säga det, tänk nu på att det positiva att ni ska ta med er härifrån, det är det som Heather Haying berättar, och det som Mattias Desmet faktiskt säger, att det är 30-40-30 i massformationen. Alltså 30 som är helt hjärntvättade och helt hypnotiserade, de kan ni bara glömma, skit i dem, det går inte att påverka dem ändå. Men de 40% som ligger i mitten, som är så här, det är någonting här som inte känns riktigt bra, och de kan vi påverka. Vi som är bland de 30% som är ohypnotiserade. Så det är de vi ska foka på. Och där är det ofta så att, alltså jag tror att Britt sa det precis här också, att ofta är det så att de säger någonting som de förväntas säga, att typ så här, nu får man ju gå och ta sin spruta eller vad det nu kan vara, och så säger du, nej, det tänker jag inte alls det göra, tycker det verkar helt livshåll, och då säger de, så känner jag också egentligen. När du väl har visat att det är okej. Precis, så vad jag menade med det här Helsingörshistorien var att det är egentligen det ovanliga. Det var den reaktion som Heather Haying fick, som är den mycket, mycket vanligare. Ja. Men den här killen, mannen, var ett bra exempel på en som har fastnat i ett spår där han inte vågar släppa in sanningen. Men vi hade många andra exempel på det här med chockerande intolerans och hur demokratin plötsligt inte verkar så viktig längre. Men det får vi ta en annan gång, för nu ska vi prata om det kanske finns något hopp för Sverige. Och då vill vi ju börja med att visa ett klipp med sagde Mattias Desmet, Ingrid. Vad pratar Mattias om? Alltså det var alltså jätteintressant. Jag tycker ni ska se hela denna. Det var otroligt intressant. Och han har kommit ut med en ny bok nu. Och det han inte svarar på, som vi var så himla sugna på att få reda på, det, vad är det som gör att vissa av oss inte är hypnotiserbara? Det står kanske i boken, och den har jag beställt, så den kommer att komma om några dagar. Ja, det kan vi ju göra. Men det som de pratade om i den här intervjun, det var att, alltså, just varför har de här fyra förutsättningarna för massformation uppstått, det här med att människor inte känner någon mening med sina liv, att de inte har några relationer och så. Jo, säger Mattias Desmet, det beror till viss del på upplysningen.
Alltså det var ju fantastiskt med upplysningen att vi började, att vi förstod att det fanns rationella sanningar och så. Men vi kastade ut barnet med badvattnet. Vi gav upp det andliga, det som gör att vi känner mening med livet. Att Gud har en plan för oss alla. Och jag tyckte det var så intressant, för allt vad jag hade väntat mig från en psykologiprofessor. Det är därför jag vill visa det och hoppas att ni gillar det också. Vi kollar på Mattias Desmet. But when it comes to something like spirituality, I know you touched upon it in the book, what's your view of how, what role does, say, spirituality or ancient wisdom play in providing a counterforce to this type of technocratic materialist world? Well, I think that the wisdom, ancient wisdom, was the same as contemporary wisdom. It's always the same, I think, but we have to reinvent it time and time again. And I think that I'm writing a new book, actually, at the moment, in which I really talk about what I think will be crucial if we in trying to find the principles for a new human living together. And I think that what is will be crucial is something very concrete. We will have to practice what I call the art of good speech. It's speech that makes a human being a human being. And there are different ways to speak. What we experience now in our society, for instance, is that rhetorics seems to have replaced what the ancient Greeks and the ancient Jewish and Japanese cultures called truth speech. There is something as an opposition between truth speech and rhetorics. In rhetorics, you use speech in an instrumental way. You use words to manipulate the other, to convince the other of something you actually don't believe in yourselves, to try to push him in a certain direction in which you want him to go. If you look at the way in which the domain of public relations, for instance, developed throughout the last 150 years, then you see that then it makes clear that somewhere in society we started to accept that speech and words were used as a kind of manipulation. Sometimes the people who were involved in public relations believed that they did it with the best intentions, and some of them really did it with the best intentions, I think. But still, even if you speak in a deceitful and in a manipulative way with the best intentions, there is like a kind of perversion of the practice of speech in a society. And this new society, I think that a reappreciation and a new respect for what the ancient Greeks and different other cultures already called truth speech, that will be crucial, because it's through speech that we connect. It's through speech that we can start to resonate with each other. It's through speech that we can grasp something in nature and resonate with it. It is, I think, that the practice of speech is represents the core of the solution to the problems we are facing now, and I'm sure that society will become convinced that we will need even more manipulation, that we will need even more nudging, that we will need even more propaganda, that we will need even more fact checkers who try to silence all the dissonant voices, and so on. And the more they will go in that direction, the more they will create a chaos, the more destruction they will create, the more psychological problems they will create, and the more it will become clear that we need something completely different, that we need a society not based on propaganda, public relations, or nudging, or big data, or no matter what. No, we need a society in which people start to talk in an as sincere as way as possible, not because they are convinced that they are the only ones who know the facts, but just because they feel or they live up to an ethical duty to express the words that emerge in yourself and that seem to be sincere words. It's already mentioned in the Talmud. If people do not articulate the words that seem sincere to themselves, then they slowly start to lose their soul. Om man inte uttrycker det man
tänker eller tror på ett uppriktigt sätt så förlorar man sin själ, Ingrid. Ja, och han citerar då Talmud där, och i Nya testamentet så står det på så många ställen att sanningen ska göra eder fria. Mm. Och det är det, jag tycker det är viktigt, alltså det är ju en jättelång intervju så han pratar mer om det där med just liksom upplysning och andlighet. Men det är ju andligt att vilja tala sanning, och det är väldigt intressant att säga det här med att det här med sanningstal som de gamla grekerna tyckte var viktigt. Mm. Det är ju det som kallas hate speech nu för tiden. Mm. Om vi säger sanningen och berättar hur svenska folket mår i allt det här och hur de har förstört vårt land, då är vi hatiska. Medan de där politikerna som står och bara manipulerar och ljuger och säger att månen är en grön ost och vi ska förväntas tro på det, det är ju de som förstör hela samhället genom sina lögner och sina manipulationer. Ja, men jag tänker att Desmond menar att de hade aldrig kommit till makten om man praktiserade sanningstal allmänt och i stor skala. Och om folk, och det är det han nämner, att de allra flesta människor hade känt att det var en moralisk plikt att säga sanningen. Mm. Och det är det ju för till exempel kristna och judar då, uppenbarligen, och det är ju där den andliga aspekten kommer in i det hela. Så att vi måste liksom komma tillbaka dit, och jag tänker väl att man måste kanske inte tvunget vara religiös för att praktisera sanningstal, men han har rätt i det att vi måste komma tillbaka till någon slags moralisk kompass. Och vi som kristna tycker ju då att vår moraliska kompass är ju byggd på kristendomen, såklart. Det här att man ska inte vara elak och slå folk och ljuga och baktala dem och allt vad nu är, liksom. Det är kristna värderingar, men det finns kanske äldre, det går kanske tillbaka ännu längre i mänsklighetens historia, att man har kommit fram till att den för mänskligheten, som du en gång i tiden sa, när du fick frågan om varför man inte ska skrika. Ja, vem har bestämt att man inte ska skrika åt varann? Mänskligheten, svarade du då. Ja, mänskligheten har bestämt att vissa saker är otrevliga och jobbiga och destruktiva, och det gör man bara inte. Nej. Och det är dit vi måste komma tillbaka, för alla er superateister som är jätteirriterade och allergiska nu när vi pratar liksom tro, så man behöver inte fästa det i religiös dogma. Man kan ha moraliska principer ändå, men det är dit vi måste komma, att moraliska principer har ett egenvärde. Ja, och jag tror att jag har ju inte fattat, det tog mig lång tid att förstå att jag var kristen. Alltså jag var som tonåring var jag glödande ateist och trodde inte att det är dum gud, hur kan man vara så dum i som man gjorde det. Men sen har jag ju ändå alltid liksom alltså hängt upp mig på dem. Alltså jag gillar liksom den kristna moralen och alla berättelser och så. Och jag hade ju trots allt kristendomsundervisning på lågstadiet och en mormor som ständigt berättade historier och så. Och jag tror att vi som ändå har fått det, vi har ganska lätt för att bara släppa in Gud till sist och säga okej, jag slutar kämpa emot, och det är väl klart att jag vill att du ska finnas, och det gör du nog och sådär. Medan de yngre, alltså jag har hört så många människor berätta om hur deras barn som liksom, du får läsa så här lite om kristendom och så här lite om hinduism och judendom och jättemycket om islam. Ja. Så att, men hur ska de, var ska de hitta sitt rättesnöre? Ska det vara sharia då? Och det bekymrar mig för yngre generationer. Det är inte rätt, rent rättvisemässigt, att man ska informera om allting på ett rättvist sätt, om du förstår vad jag menar, på ett jämlikt sätt. Det här, och kanske framförallt i Sverige, informera mer om kristendomen, eftersom Sverige har varit ett kristet land i, vad är det, 1000 år typ. Så självklart kanske det har en lite mer framträdande plats i det svenska samhället. Men var kommer nu det här med hoppet för Sverige in i det hela då?
Jo, då är det så att häromdagen så gjorde DN, Ipsos, en mätning, och vi läser om den från Nyheter idag, och där visade sig då att det är en stor blågul majoritet i den här mätningen, därför att Liberalerna ligger nu tryggt över 4%-spärren, ligger dessutom på 5%. Mm, det har gått i raketfart här alltså. Ja, det är Persson-effekten. Ja, visst är det det. Och det, nu ska vi se här om jag hittar det. Antalet mandat, om det är det du söker. Ja, det är just det jag söker. Ja. De blågula partierna, inklusive Liberalerna, får en rejäl majoritet med 184 mandat mot 165 för de rödgröna i juni månads mätning från DN Ipsos. Just det, och detta bygger ju då på att Liberalerna stannar kvar och att Miljöpartiet åker ur, och så att Centerpartiet fortfarande bara ligger på 5%, och Kristdemokraterna har gått upp till 6%, och så att vi ska titta på något klipp sen här nu med Jimmy Åkesson och Annie Lööf, och så kom då Mats Knutsson sen och analyserade, och så sa han att han trodde det skulle bli väldigt, väldigt jämnt även efter valet. Men om rösterna faller så här, så kan vi få en stabil majoritetsregering. Det allra roligaste som Mats Knutsson sa, tyckte jag, var det här att hans analys av Centerpartiet, han sa rakt ut, och det här är ändå SVT, ska ni tänka. Fast han kan vara ganska sådär... I kraft av att han är nästor och så, så får han säga lite saker som ingen annan får säga, tror jag. Han sa att, det här med mitten och mitt, vad är det hon tjatar om hela tiden? Breda mitten, Annie Lööf. Det är ju bara Annie Lööf som tjatar om det. Det är ju ingen annan som är inne på det överhuvudtaget. Och det är precis vad du och jag har sagt hela tiden. Tvärtom så är väljarna väldigt tydliga med att de vill ha antingen väldigt tydlig vänsterpolitik eller väldigt tydlig högerpolitik. Det här breda mitten som hon pratar om, den finns ju inte. Nej, och det skulle ju vara döden för demokratin om de två stora partierna skulle slå sig ihop. Ja, och sen sa han en annan grej som inte jag visste. Det här att Centern har tydligen försökt sig på detta tidigare. Med mittens rike, som de då har kallat. Ja, det hade jag glömt bort. Det var han, den där helt meningslösa. Jag har till och med glömt nu vad han heter. Ja, Lennart. Jag också. Lennart. Någonting. Ja, han var partiledare en kvart eller så. Ja. Mittens rike skulle de prata om det, och Knutsson, vad heter det? Och ingen brydde sig då heller. Nej, därför att varför det? Alltså de allra flesta människor har ju ändå en preferens, vilken typ av samhälle. Alltså, ja, men är det inte det typiskt svenska? Nej, men det ska vara lagom, inte för mycket åt vänster och inte för mycket åt höger, men lite lagom sådär i mitten. Ja, men du, när vi ändå pratar om SVT, så måste jag berätta, det var min väninna som var här som sa att det finns ett humorprogram med dockor på SVT som heter Herr Talman. Och detta har jag helt missat, och vi såg tillsammans sista avsnittet, och jag bara säger, gå in och titta på det. Man blir helt chockerad, för har verkligen SVT sett de här programmen? Det är liksom så sannade, alltså Magdalena Andersson hälsar på Göran Persson och säger, men alltså, nu när Ukraina-kriget tar slut så kommer vi tappa alla de där extra procenten. Vad ska vi göra då? Ja, ta tidsmaskinen och fråga de gamla partiledarna. Va? Har vi en tidsmaskin? Jajamän, vad tror du alla pengarna har gått till? Och så går de in och så tar de Brantings mustasch, han som står utanför LO-borgen. Ja. Ja, det är så dråpligt. Och Morgan Johansson och Annika Strandhäll, och så hälsar de på Palme, och då blir Morgan skjuten istället för Palme. Nej. Jo, det är så rast och roligt och sant. Det är, det är precis det som alla fåglarna berättar om. Så sa hon så här, hur kan de våga visa det? Ja, men så är det inte som den här gamla brittiska serien Yes Minister. Alla utgick för, du vet, tjänstemännen bara duperade ministrarna. Det var ju tjänstemännen som styrde, och liksom Yes Minister som gjorde dem precis tvärtom. Jag tror att att den kunde visas därför att ingen trodde att det var sant. Alltså, det var ju så tokigt, så illa kan det ju inte vara. Jag tror det är likadant med denna.
det är ett rätt känt grepp överhuvudtaget, Ingrid, som förekommer inte minst i Hollywood. Ja. Vi som tror på lite konspirationsteorier, som det kallas, om vad de ägnar sig åt där. Om ni läser min artikel så är det lite av hemliga perversioner. Får ni ett litet grepp om vad jag pratar om nu. Att de sysslar med både dit och dat i form av subversiv verksamhet. Det visas då och då i olika mainstreamfilmer. Yeah. Och då blir man helt så här, och syftet är just att tänka att ja, men det har jag ju sett i olika skräckfilmer och thrillers och sånt. Det är ju klart att det är inte, du och jag såg ett utklipp ur tv-serien Arkiv X häromdagen, där de stod och beskrev, och det var från något avsnitt från 2010 tror jag, eller någonting sånt där, 2014, det var nästan 10 år sedan, där de stod och beskrev exakt coronapandemin, och alltså det här hur man, typ mRNA-vaccinerna och hur man manipulerar människors DNA och bla bla bla. Alltså det var svinkusligt, exakt. Ja. Ja. Och det händer titt som tätt. Det är, ja, det är ju ett sätt att liksom säga att alltså, du tror att verkligheten är som i den och den filmen, eller? Du vet. Ja, det är verkligen diaboliskt i många steg. Men du, här ska vi se, nu ska vi mest se vad Jimmy säger. Men jag tycker att han ägnar sig åt sanningstal, medan hon är en mästermanipulatör som aldrig uttalar en sann mening. Och det här är från igår, va, i Aktuellt. Jag klippte bort allt jag kunde med Annie Lööf, för det är ju ingen av oss som vill säga henne. Så att... det är helt meningslöst. Märk väl, förhandlingsbordet med vänstersidan, inte förhandlingsbordet med vår sida. Och det visar ju väldigt tydligt att Centerpartiet har valt sida. Det är ett stödparti till Socialdemokraterna. Varsågod, ät upp din sko, för det var det du skulle göra då. Men egentligen två saker. Det ena är ju hur det här går till. Alltså att vi har en politisk vilde som avgör en sån här omröstning igen, som är så viktig. En politisk vilde som inte i första hand har kanske Sveriges och svenska folkets intressen för ögonen, utan det är kurdiska intressen som styr vem som är statsminister, vilka som sitter i vår regering, hur budgeten ser ut och hur pensionerna ser ut. Och det är en helt orimlig sak. Så kan vi inte ha det i framtiden. Om vi lyssnade på dig för ett antal år sedan, det räcker väl att gå 2 år tillbaka, så var ju den röda linjen mot Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Idag så bidrar du till att rösta igenom en vänsterbudget i Sveriges riksdag. Så då har du ju, det är inte bara det att du har svikit löftet om att aldrig bli stödhjul till Socialdemokraterna. Du har nu också svikit löftet om att aldrig ge Vänsterpartiet inflytande. Hur ska någon väljare kunna lita på dig i framtiden? Hur ska någon kunna veta vad de faktiskt får om de röstar på dig den 11 september? Annie Lööf, svårt. Ja, nej, och med Vänsterpartiet. Det är min poäng här. Utan nu utesluter Centerpartiet bara ett parti. Och det är ett parti som kanske kan få uppåt 20% av rösterna. Annie Lööf pratar om pensionsgruppen. Där sitter idag, ja, det är en tredjedel av partierna i riksdagen som inte sitter där. Alltså det är helt orimligt att ha den synen, utan vi måste vitalisera demokratin, man måste respektera valresultatet, man måste vara beredd att prata med alla. Det är vi är beredda till och med att prata med andra. Tack, Jimmy Åkesson. Ja, alltså det är intressant det här nu när man bara hör Jimmy, för då tittar man på hennes kroppsspråk istället för att lyssna på vad hon säger. Och det är liksom lite hakan upp så lite frakt för lille vän. Fast vad ska hon säga, för han tvålar ju till henne så det bara stänker om det. Så, ja, men alltså, hade hon nu varit en äkta människa som gärna ville tala sanning, så hade hon ju någon gång skämts över detta, att hon lovade att hon skulle äta upp sin sko om någon som blev stödhjul till Socialdemokraterna. Hon skulle ju ha rodnat och börjat stamma lite grann. Och, ja, det var kanske dumt. Förstår, de har ju redan bortförklarat med att det var inte hon som sa det, utan det var ju någon pressekreterare som gick ut med det, fastän hon tyckte inte det. Och de har försökt dribbla bort den bollen flera gånger. Så att, jag förstår att hon och Magdalena Andersson är goda väninnor, för att är det någonting Sosan och Centerpartiet har gemensamt, så är det att de är fullständigt skamlösa. Så att, ja, absolut. Så är det. Ja, då ska vi ta lite sprutnytt innan vi stänger butiken. Ett mini sprutnytt, för att det blev ju så populärt, upplevde vi det som, med sprutnytts comeback. Mycket bra slutord, Ingrid. Om ni gillar det ni ser och hör här idag, så gå gärna in på ingridochmaria.se och stötta oss med en slant via Swish eller Bankgiro eller Medialink-knapp för mindre donationer. Eller helst av allt i min bok,
ska ni bli månadsgivare på Donorbox. För det är mina hjärtevänner. Vi tänkte avsluta dagens sändning med en liten video. Mm. Om några som kallar sig Five Times August. Jesus, what happened to us? Och det här är verkligen ett spektakel att beskåda hur folk... Låten är bra, men videon är nästan ännu bättre. Mm. Så jag tänker lägga den som avslutning här. Så ni får se. Det är alltid lite lika... Vi har ju alla sett de här bilderna. Men just när man ser det så här komprimerat hur folk galningar beter sig nu för tiden i samtiden. Och då undrar man verkligen, Jesus, vad hände med oss? Mm. Men fram tills vi ses och hörs igen på måndag så önskar vi såklart alla en trevlig och underbar glad midsommar. Och vi säger som vanligt, Ingrid, Gud välsigne. Gud välsigne. 1, 2, 3, 4 Pay the fine. They're pulling on your backbone and taking out your spine. They want you weak. Don't speak. Don't question. Don't think. Keep staring at your smartphone. Get dumber every week. Now give up your freedom and shush. Oh Jesus, what happened to us? Church, kill your faith, judge the skin and learn to hate. Make yourself the enemy, but call yourself a saint. Learn the rules, be a fool, remove your kid from school. And apologize for everything, apologize for you. Now give the TV all of your trust. Oh Jesus, what happened to us? Jack, Bill, Joe, they'll tell you what you need to know. They'll give you your permissions and tell you where to go. Lights, camera, action, edit. We're so pathetic. You believe it 'cause you watched it. You believe it 'cause they said it. Now everybody stay home and rust. Oh Jesus, what happened to us? Shut your mouth, get in line, just behave or pay the fine. They're pulling on your backbone and taking out your spine. They want you weak, don't speak, don't question, don't think. Keep staring at your smartphone, get dumber every week. Don't nobody put up a fuss. Oh Jesus, what happened to us? Jesus, Jesus, what happened to us?